I den här videon ska jag käka på de tre sämsta restaurangerna i Stockholm för att ta reda på hur illa kan det vara. Ja, enligt omdömen är dessa tre restaurangerna de sämsta i Stockholm i sin kategori. Och man kan väl säga att de som har skrivit recensionerna inte har haft speciellt mycket bra att säga. Vi ska besöka tre restauranger i de populära kategorierna pizza, pasta och sushi. Och vi börjar med pizza. Vi har tagit oss till Råcksta i Vällingby för att käka på pizzeria Luna Piena. Men när vi kom hit insåg vi att de har rebrandat till Råcksta pizzeria och att de även serverar thai-mat. Men före detta Luna Piena hade 1,5 i betyg av 5 och recensionerna var inte superbra, så jag tänker att jag går in och testar. Hej. Okej, ja, men jag kör på en gyrospizza. Har ni gyros? Har ni kebab? Ja, yes, en kebabpizza. Det blir bra så. Sådär då. Vi tog pizzan i en kartong för vi var inte säkra på om vi skulle käka utanför eller inne. Men det fanns plats här inne. Men det är därför den är en kartong, så ni inte tror att jag fick den i kartongen då. De hade även så att man kunde ta pizzasallad, vilket alltid är ett plus. Jag ska se hur den smakar. Vi börjar med den. Den var bra. Men nu till det viktiga, pizzan. Jag tog en kebabpizza. För det kändes ändå som ett givet beslut att ta en kebabpizza. Frågade dock om de hade gyrospizza. För jag är personligen ett fan av gyrospizza mer än kebabpizza. Men de hade inte gyros. Så det blev en kebabpizza. Och så här ser den ut. Ja, jag tycker ändå att pizzan ser ganska bra ut. Den är ändå ganska stor skulle jag säga, inte liten. En av recensionerna som gav restaurangen 1 av 5 var att det var små, att det var liksom att kebabtallriken var som en barnmeny. Sen är ju den kebabtallriken inte en pizza, men pizzan var stor så det var ingen snål servering här inte. Sen är det ju ganska mycket sallad på pizzan och det kanske är en smaksak. Jag personligen tycker inte om liksom. Hej. Tyckte fråga bara. Har du smakat? Nej, jag har inte börjat än. Vi ska börja sen prata om det. Man måste känna smak. Mm, vi kommer dit. Och som många av er redan vet så är jag inte ett fan av rå tomat. Så vi plockar bort tomaten. Men jag ska inte prata för mycket. Jag tänker att jag testar och sen så får vi se vad jag tycker. En ganska tunn pizza, vilket jag gillar. Jag tycker att kebabpizza ska vara ganska tunn. Och jag fick såsen på sidan för att jag sa att vi skulle ta med. Så det är inga konstigheter. Jag är inte riktigt säker på vad det är för sås. En vit sås. Börja sen prata med mig. Man måste känna smak. Ta den till tugga. En helt vanlig kebabpizza. Det är inte den bästa kebabpizzan jag ätit, men jättegod. Alltså jag har inget dåligt att säga egentligen. Jag kan väl tycka kanske att det är lite kebab på den. Det hade kunnat vara mer kebab på. Men det är ju inte heller en så liten mängd att det är så här, wow, vad snålt det var med kebab. Men det hade kunnat vara mer kebab, mindre sallad och mer kebab. Såsen jag fick till känns som någon form av vitlökssås. Det är typ ett mellanting mellan vanlig kebabsås och vitlökssås. Jag kan inte riktigt sätta fingret på det. Smakar så här. Det är en vitlökssås, men inte jättestark vitlök. Jag personligen föredrar ju kebabsås. Jag vet inte om de har det här, men han gav mig bara den här såsen. Så det kanske är deras staple sauce. Men god alltså. Sen hade vi en till recension här som också var 1 av 5. Där någon skrev usel pizza. 3 av 3 pizzor var kalla eller i bästa fall ljumna. Och det stämmer inte heller på den här skulle jag säga. Jag vet inte om de har beställt hem pizzorna eller de har ätit här. Men den här pizzan var inte kall och den var... ja, nygräddad, så det hade varit väldigt konstigt om den var kall. Sen har vi ännu en recension, 1 av 5, där någon sa att det var väldigt billiga råvaror och att pizzan inte var värd pengarna. Den kostade... vad kostade den? 140 spänn. Den här personen tyckte inte att pizzan var värd 140 spänn och den kostar fortfarande 140 spänn. Och jag kan väl hålla med lite, alltså det är en av deras specialpizzor.
Jag hade väl önskat som sagt mer kött på och lite mindre sallad, så kanske den hade varit mer värd pengarna. Men alltså den är stor och man får ändå bra med allt på, så jag tycker verkligen inte att den är inte så usel. Och den som skrev aldrig igen, alltså jag hade absolut kunnat tänka mig att käka den här igen. Okej, jag har käkat lite mer nu. Och som jag sa innan, det är inte den bästa kebabpizzan jag har käkat. Men den är absolut inte så dålig som omdömerna och recensionerna får den att framstå. Jag skulle personligen ge den 3 av 5. Alltså jag hade käkat den igen. En bakisdag med den här framför mig hade suttit riktigt fint. Men frågan är ju om det här är samma pizzeria som Luna Pena som vi fick upp. För de har ju rebrandat till Rocksta Pizzeria. Så jag tänker att vi frågar dem som jobbar här om det är samma som Luna Pena eller om det är nya ägare. Det är kanske är en helt ny pizzeria vi käkar på. Så vi frågar. När vi sökte upp den här pizzerian stod det Luna Pena. Ja. Är det samma pizzeria som har rebrandat? Samma pizzeria, men tidigare namn Luna Pena. Vi har ändrat nästan ett år. Ja, ah, okej. Okay. Så det är ett år sedan? Ett år sedan. Men det är samma ägare, det var ni som ägde den också? Ja, samma ägare, samma ställe, bara nya namn. Ja, ah, okej. Okay. Har ni märkt att det har gått bättre sen ni rebrandade? Har ni ändrat någonting på maten eller är det samma mat? Jo, jättelite. Ja? Inte så mycket, men det är bra. Mm? Det gör det bra just nu. Det är inte som förut. Nej? Ja. Okej. Okay. Ja, men det var gott. Jo, ja, så tack så mycket. Tack. Sådär. Okej, då är vi klara med stopp nummer ett. Och som ni såg så pratade jag lite med han som jobbade på pizzerian. Och det är fortfarande samma pizzeria som Luna Pena. Men de rebrandade för typ nästan ett år sedan. Och han sa faktiskt själv att han tycker att de har blivit bättre sen de rebrandade. Så de kanske läste recensionerna och såg att de behövde ändra på lite grejer. Och det märktes i sådana fall. För jag tyckte som sagt inte att det var en dålig pizza. Alltså det var inte den bästa jag käkat som sagt. Men det var en bra kebabpizza. Och jag kan rekommendera er som bor i Rocksta och Vällingby att käka där om ni vill ha en god pizza, för det var inget fel på den. Och jag tyckte även att personalen var väldigt trevlig, vilket också är ett plus i kanten såklart. Men nu ska vi vidare från Vällingby hela vägen till Solna för att käka på La Pasta Veloce, tror jag det heter, som har väldigt dåliga omdömen. Vi har folk som skriver att personalen är otrevlig och att det är den värsta carbonaran de har ätit. Så vi ska se om det faktiskt är så dåligt som det verkar. Vi är utanför Mall of Scandinavia där både pastastället och sushistället ligger, så vi går in och testar. Okej, jag står utanför La Pasta Veloce här i Mall of Scandinavia som har 2,5 av 5 i omdöme. Och first glance tycker jag att det ser ut som en trevlig pasta-restaurang liksom. Men enligt recensionerna ska det inte vara jättebra, så vi går in och testar. Hej! Jag skulle vilja beställa en pasta carbonara. Ja, men jag kan ta en Cola Zero, tack. Eller en Pepsi Max om du har det. Sådär, här har vi deras pasta carbonara. Jag beställde in deras pasta carbonara för det kändes som ett ganska givet val eftersom att det är en traditionell italiensk pastarätt, och när en av recensionerna sa att det var den sämsta carbonaran de käkat. Min första impression är väl att den ser god ut, och jag tycker överlag att restaurangen är väldigt trevlig att sitta i. Det är jättefint inrätt och de hade även en salladsbar. Det fanns inte jättemycket att ta, men det var ändå fräscht, man fick lite bröd, så att den här restaurangen ska vara den sämsta pastarestaurangen i Stockholm från vad jag kan hitta utifrån omdömen känns lite konstigt. Jag kan ju redan nu se att det inte är en traditionell carbonara liksom, med guanciale och traditionella ingredienser. Det är ju förmodligen en ganska försvenskad carbonara, men vi testar. Ja, det är inte en traditionell carbonara.
Det är skinka, där gräddsås, men den var god. Alltså, det var absolut inte en dålig pasta. Pastan är bra tillagad, den är al dente, den är inte överkokt. Det är bra kryddat, det behövs inte saltas och det behövs inte peppras. Och jag tycker ändå att det är en ganska rejäl portion man får. Om man åker hit och förväntar sig den liksom bästa carbonaran, en traditionell carbonara, då kommer man bli besviken. Men å andra sidan, det här är liksom ett lunchställe i Mall of Scandinavia som serverar pasta. Och jag tycker inte att den är så dålig. Här har vi liksom en recension där någon skriver: sämsta pastan i hela mitt liv, avråder alla. Och då är det liksom en lång text här, och carbonaran låg i en soppa och var ingen smak alls. Ja, den låg lite i en soppa, men jag blandade runt och då fanns det ingen soppa kvar. Jag tycker att det var en bra mängd sås, den blev liksom väldigt krämig. Men som sagt, det är liksom en traditionell, eller det är inte en traditionell pasta, det är liksom en gräddsås. Det finns 56 omdömen på den här restaurangen på TripAdvisor, och alltså det är svårt att hitta ett positivt omdöme. Majoriteten är dåliga, vilket är anledningen till att vi käkar här. Det var ju deras betyg som gjorde att vi hamnade här. Sen är det väldigt många som har skrivit att det är dåligt bemötande, att de är otrevliga. Och det tycker inte jag. Jag tycker att hon i kassan var helt normal. Hon var trevlig. Hon kanske inte var den gladaste människan jag träffat, men hon var trevlig. Hon råkade ta fel på läsken och bad om ursäkt. Eller en Pepsi Max om du har det. Du gav mig rätt läsk och jag tyckte hon var trevlig. Hon låg mot mig, men hon gav kvittot. Min erfarenhet var inte att det var dåligt kundbemötande i alla fall. För 139 kronor hade man absolut kunnat önska en bättre pasta. Speciellt från en restaurang som är så här fin och som heter liksom La Pasta Veloce. Det är ju en pastafokuserad restaurang. Men att det är den sämsta pastan jag någonsin ätit och att jag skulle avråda alla för att äta här någon gång. Nej, alltså är man sugen på pasta och är i Mall of Scandinavia så gör det här jobbet. Sen, det är inte den bästa pastan jag ätit. Mitt betyg till den här restaurangen skulle ändå vara, ja, alltså 3,5 av 5. Sådär då, är vi klara med restaurang nummer 2. Nu vidare till den tredje och sista restaurangen, sushi-restaurangen, som faktiskt ligger på andra sidan gatan. Neko Sushi, som har 2 av 5 i omdöme, så vi går och testar. Det är lite komiskt att 2 av de sämsta restaurangerna ligger mitt emot varandra i Mall of Scandinavia. Som sagt, nu vidare till sushi. Det var ju sushi här nyss. Men nu går vi vidare till sushin och här har vi deras meny, och på utseende tycker jag inte att den här restaurangen ser dålig ut heller. Så vi testar och ser vad omdömerna snackar om. Hej, jag tar en nummer 3 laxräkor och rullar, tack. Äta här. Tack snälla. Och här har vi den sista måltiden för den här videon, sushin. Jag tog lite misosoppa medan jag väntade på sushin, men jag hann inte ens ta ett smakprov innan sushin var färdig. För det är inte så mycket folk här. Vet inte riktigt vad det säger, men sushin gick snabbt, men jag tänker smaka misosoppan ändå. Det smakar misosoppa. Gott, men nu till det viktiga, sushin. När jag läste omdömerna på den här restaurangen så fanns det inte mycket bra sagt om sushin. Och jag tycker liksom rent spontant att den ser bra ut. Alltså det är rejäla bitar, ser som vanlig liksom sushi. Så jag är väldigt nyfiken på vad det är som är så dåligt med den. Jag beställde en lite blandat. Vi har 4 rullar, 3 lax, 2 räka. Det var 9 bitar för 133 kronor. Det är väl standardpris om du frågar mig. Några av recensionerna klagade på att de var för dyra för vad man fick. Det var någon som skrev här att det är standard sushi, men det är alldeles för dyrt. Och sen har vi väldigt många omdömen som pratar om att riset är degigt, laxbitarna är för tjocka och smakar inte gott. Och ja, det finns mycket dåligt. Så jag tänker att jag ska inte prata för mycket, utan jag testar först så får vi se hur det smakar. Ska vi se här, mina pinätar-skills är ju inte de bästa, men jag har blivit bättre. Men kommentera om du käkar sushi med pinnar, eller bara allmänt asiatisk mat, om du käkar med pinnar eller om du kör gaffel och kniv.
För jag tror ändå att det är ganska många som är bra på att käka med pinnar, men också många som ger upp. Jag gillar ju att lägga i lite wasabi i sojan. Jag vet inte om alla sushiätare kliar sig i håret nu, men jag tycker det är väldigt gott. Så jag kör lite wasabi här. Och jag tänker att vi börjar med den traditionella laxbiten. Alltså den ser helt normal ut. Vi testar. Mm. Jag gillar även att lägga på ingefäran på själva sushi-biten. Det vet jag också att många andra gillar, men sushi-proffsen tycker inte att man ska göra det. Vi testar en till bit, sen ska jag säga vad jag tycker. Jag tycker att laxen är god. Alltså, den smakar som en vanlig sushi-bit. Det är som med mycket annat idag. Det är inte det bästa jag har käkat, men det är inte dåligt. Alltså, laxen smakar inte sådär fiskigt som dålig lax kan smaka, för jag har smakat dålig lax. Riset dock, det var många som skrev att riset var klibbigt, degigt. Jag skulle inte säga att mitt var så degigt, men båda bitarna hade liksom några hårda riskorn som typ inte var tillräckligt kokta. Så sushi-riset var inte det godaste jag käkat, men alltså, jag kommer ju käka upp allt, alltså det är gott. Så jag är lite nyfiken på varför recensionerna är så hårda. Det kanske är någonting med Mall of Scandinavia. Det kanske bara är en massa matkritiker som går runt där. Roy Nader och jag, bara proffsen som går runt och käkar där. Jag vet inte. Jag tycker inte att det är så farligt. Vi går vidare till deras rolls då. Vi har gurka, lax och en sån här... vad är det här? Krabba. Jag tror det är gurka, lax och krabba i den här. Mm. Okej, vi har ett omdöme här som jag ändå tycker beskriver den här restaurangen ganska bra. Det var någon som skrev besvikelse. Själva restaurangerna ser ut som att de hade kunnat vara bra. Men riset var mosigt och maten hade allmänt ingen bra smak. Och jag tycker ändå att det beskriver den här restaurangen ganska bra. Det ser väldigt trevligt ut och maten ser bra ut. Fin skål. Allt ser väldigt bra ut och det är så här... Som jag sa innan, sushin är inte så dålig. Den här personen har gett restaurangen 1 av 5. Jag skulle inte ge den 1 av 5. Men jag kan ändå liksom säga att det är en av de sämre sushibitarna jag har testat. Så jag kan ändå förstå vart omdömena kommer ifrån. Men jag tänker också att det här kan ju inte vara den sämsta sushin som finns i Stockholm. Eller kanske, jag vet inte. Det kanske är så. Alla andra kanske har gått i konkurs. Jag tänker att jag testar räkan först innan jag ger mitt slutgiltiga omdöme. Ja, men min slutsats är så här. Det är inte den bästa sushin jag har käkat. Många omdömen skrev även att personalen var otrevlig. Det upplevde inte jag. Jag tyckte att de var helt naturliga liksom. Så jag har inget att säga om just den biten. Sushin i sig funkar. Hade en japansk sushikock kommit hit så hade ju förmodligen inte han eller hon tyckt att det var jättenice. Men jag som en vanlig allmän... sushiätare tycker ändå att det smakar och ja, alltså det funkar helt enkelt. Men jag kan ändå förstå någonstans vart det här dåliga omdömet kommer ifrån. Men lite hårt kanske kan jag väl tycka. Okej, då var vi klara med restaurang nummer 3. Den har 2 av 5 i omdöme. Om jag skulle ge den mitt eget betyg hade jag väl gett den typ 2,53. För som sagt, det var inte äckligt, det var gott, men det var inte den bästa sushin jag ätit. Men där är vi klara. Så var verkligen det här de 3 sämsta restaurangerna i Stockholm i sin kategori? Jag vet inte riktigt. Det var i alla fall de 3 sämsta restaurangerna med omdömen. För det fanns ju några restauranger som inte ens hade några omdömen. Och min slutsats är väl att de var inte så dåliga som de framstod på TripAdvisor. För allt var ätbart, allt var gott. Det kanske säger att folk har väldigt höga förväntningar eller att vi bara kanske har en hög matstandard i Stockholm. Jag vet inte.
Men det var allt för den här videon. Kommentera om du har testat några av de här restaurangerna och vad du tycker. Och kommentera även om du har någon riktigt ruggig restaurang där du bor. Så kanske vi åker och testar maten i din stad. Du får jättegärna gilla videon och prenumerera om du inte redan gjort det. Jag hoppas ni tyckte det var kul att följa med. Och kolla även min senaste video om du inte redan gjort det. Så ses vi nästa. Tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Hur länge håller den här på då? Nej, den är inte ens hel än. Den kanske håller på till hel. What was I supposed to feel? I didn't want to take chances. Past romances were telling me I just crash again.